Team Power. Hej YouTube. Hej David. Hej hej. Här har vi Bumbu-hjärna. Det är så att vi är ett hotell i Västerås och vi ska på Tubcon idag. Vi ska på Tubcon som sagt och jag ska fixa mig i ordning och bli fin inför fanträffar. Jag måste klippa av. Titta vad skitlångt hår jag har nu. Ja, till matta. Ja. Vi måste vara jämn huvudhöjd också. Vi har nästan lika långt hår. Ja, jag har mitt sitter i tofs. Ja, jo, det är sant. Det ska bli jättekul idag. Vi ska träffa en massa fans. Ja. Och vi ska vara med på spelkväll med Stansign. Ja, det ska vi vara. Och vi ska vara i panel också. Precis. Så vi ska se hur mycket jag filmar, för jag är så dålig på att vlogga och jag tycker det är lite pinsamt att vlogga ibland. Alla kommer vlogga där, du kommer inte vara ensam. Nej, jag vet, så att jag borde ju bara dra fram kamerorna som helst och bara tro att man är någonting. Vad gör du, David? Svara på kommentarer. Jag är inne på Duel The Gaming och svarar på jättemånga kommentarer. Ja, bra. På våran Unturned-video. Aha, går det bra för... Det går jättebra för Unturned. Ja, bra. Det är kul att ni vill se det, kära tittare. Jag har just sminkat mig för att man ska vara lite fin när man ska ta kort och sånt. Så vanligtvis så brukar jag bara göra mina ögonbryn för jag tycker de är så ljusa. Så det, typ, det brukar jag göra typ så här när jag ska spela in videos eller när jag ska gå, ja, gå ut på stan eller någonting. Annars så brukar jag inte sminka liksom resten av färgat så mycket. Men idag gjorde jag mig lite extra fin. Och så har jag på mig en grön, vad var det du kallade den? En sån här Link-inspirerad tröja. Ja, precis. Den är inte fin. Kan vi sjunga... Ronny Rövardotter-sången sen, så de sjunger in i deras slott. För att du tycker tröjan ser ut som... Ja, det är så här, ja, precis, medeltids. Okej. Okay. Ja. Ja. Jag kan visa en grej som jag tycker är lite pinsamt att ha när jag inte ska ha fanträff, men... Jag tycker det ska vara jättekul, och ni som träffar mig på Tubcon här nu, att ni liksom... Jag är ju lite mycket Sims på min kanal. Alltså, jag... Jag tog med mig min locktång för jag tänkte att det skulle bli fint. Men alltså, jag gjorde det här klockan, vad var det? 7:30 på morgonen. Och sen nu är klockan 10. Jag har liksom inte gjort något, jag har inte ens borstat håret. Men det försvann helt. Alltså, det är mitt hår. Så är det bara. Hej! Wow! Bra! Som en fake rap när man vill. Hallå? Hallå? Ja, vi kommer bli utsända på vår egen mässa. Jag vill spela bingo! Har Matti 14 gått än? Har ni köpt vilse? Men vet ni att ni är live på Tubcon just nu i mikrofon på högtalarna? Är det? Ja. Jag köpte vilse och pinta. Det är bara sjukt! Och ni är med i deras vlogg. Vi prankar det. Som havet. Eller hur? Lite havet. Det var lite hav, ja. Ja. Lite som att lyssna i en snäcka. Nej, men nej, vad hände med? Nej. Spiderman, nej! Nej! Det är något som! Han bara kollapsar, stackaren. Här ligger jag i blått korvbröd. Så har vi Kim bredvid här. Gitar han? Lilla korvbröd, och så ligger Lins här i ett gult korvbröd.
Jättemysigt, det här står fingret. Den fortsätter. Det här är liksom baksidan. Jag ser inte ens framsidan. Det är jättekul och spännande. Ska lägga upp Instagram. Kolla där borta, så Jinx ju. Hallå? Vad är han där? Det ser så snyggt ut för jag såg det. Lite David. Har du också 3D-gäst med dig? Nej, jag glömde på hotellet. Ja, men då kör vi ikväll. Fan, ja, jävlar, vi är Mario Party. Jävlar, nej, jag får inte göra reklam för Nintendos grejer. Förlåt Nintendo. Vi ska köra Segas grejer istället. Vi kör Sonic Team Racing. Finns inte DS? Nej, det gör det inte. Nej. Jag har lagt min gaffel här i för att jag inte ska glömma bort vad jag har någonstans. Där är du. Där är du. Bing bong, bing bong. Hur går det? Vem är? Va? Bing bong låten. Bing bong, bing bong. Hur ser du mig? In das Spiegel. Ah, die Spiegel, ja. Ja, ich habe einen Ratten und meine T-Shirt. Ja, ich habe meine Lederhosen gekauft. Sehr gut. Sehr gut. Was schaffst du mit Lederbyxen? Ich wohne mit meinem Bruder. Ja, ich bin 12 Jahre alt. Ich habe eine Katze. Meine Katze ist grau. Und meine Katze ist tot. Ja. Mein Name ist David und ich bin 32 Jahre alt. Ich wohne in Örebro und ich habe eine Flickvän. Jag kan ju få tyska fans här nu, det är jättebra. Ja, precis. Det är den enda tyska jag kan. Hallå, hallå, vi ges. Det är jättebra. Stian och Fredrik. Jaha, tjej, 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 sten, sax, påse. Men vad fan! Fick du med handen? Jag tror jag fick ner det där. Tappar mobilen. Ja. Sten, sax, påse. Nej! Du måste ha jävlar! Han körde så hårt att hatten också. Jag ska göra. Jag är UFO. Aha, nej. Och just det, du är UFO. Ja, nej. Kolla, jag är faktiskt UFO. Du ser jättegammal ut. Kom Kimmy, nu går vi. Jag går så också. Ja, exakt. Okej. Jag fick en liten korg och lite saker i. Det var jättesnällt. Tack så mycket. Nu ska vi ha en liten panel. Och vem börjar nu? Jag är jättetrött, tack så mycket. Tack för att ni kom och tittade på oss. Träffa oss. Titta på oss. Som att vi är typ apor. Ja, nej, men jag tänkte att nu är ju vloggen slut. Jag orkar inte filma någonting efter liksom efter Tukon. För att vi var så trötta.
Alltså jag la ut ett klipp på Instagram när jag tackade alla och så. Och alltså det var det, alltså jag orkade inte göra någonting typ. Jag var så eftermästaren var vi helt borta alltså. Ja, det var hemskt då. Alltså vad trött man var. Mm. Men i alla fall, jag tänkte bara prata lite om mässan. Och prata om lite viktiga grejer och så. Och jag vill först och främst börja med att tacka alla som jag ville träffa oss och liksom vara på vår panel och vår meet and greet och så. Mm. Applåd till er som stod i kön och väntade flera timmar. Ja. Applåd till oss som också gjorde det. Så. Ja. Vi fick en väldigt bra fråga på en panel som vi var på. Ja. Vi hade en gamingpanel, du och jag fick en. Ja, precis det hade vi. Och då fick vi en väldigt bra fråga från en som kom fram och sa var någon typ av liksom, hur, vad ser vi om när folk kommer hem till oss? Ja, liksom alltså vad tycker vi om folk liksom gör intrång på våra privatliv och kommer hem till oss och såna grejer. Ja, och då så sa vi där och det är precis som jag tycker och som jag gissar på typ alla andra som håller på med YouTube tycker också. Ja. Att det liksom, man gör ju inte så, man kommer ju inte hem till YouTubers liksom utan att man var inbjuden. Men vi sa det också att vi liksom, vi kommer ju på såna här liksom mässor och jag har såna fanträffar och så just för att vi ska kunna träffa så många som möjligt liksom som, ja, så att de slipper åka hem till oss. Det är så smidigt att folk ska samlas på ett ställe. Ja. Ser ni oss på stan så får ni absolut jättegärna komma fram. Ja, ja precis. Kom inte hem till oss, smygfota oss inte. Nej. Något annat som kul som hände under mässan. Ja, det är en massa kul. Fick ju träffa en massa roliga kompisar igen. Ja, vi fick träffa Figgen och Jinx. Ja. Malmö Studios John. Och sen Dunderhumor och... Modifjärntum grej. Ja, det är jättekul. Jo, vi var ju lite... Vi var ju med Stamsite också. Och Evelyn. Och sen så var vi med på spelkväll. Det var kul. Ja, det var jättekul. Och då var vi ju med Felicia. Ja, det jag tyckte var svårt på spelkväll, och jag hoppas att jag kan klippa ihop så det blir kul avsnitt i alla fall. Men det var jättesvårt att höra varandra. Ja, det var det verkligen. Det enda jag kunde prata med någorlunda, alltså jag fick anstränga mig väldigt mycket då att höra, det var ju dig. Jag har förvisat bredvid. Ja, för man kunde inte kommunicera med Felicia eller stämma sig, för de var så långt bort och det var så många i bakgrunden och man hörde liksom sig själv i högtalarna. Ja, eko och sådär, men själva grejen, det var jättekul att få vara med. Ja, så i videon, då kommer inte jag säga så jättemycket hör jag för mig. Jag tror inte jag är så liksom interaktiv i den videon för att det var jättesvårt att interagera med någon. Jag tänkte att jag skulle prata om en väldigt viktig grej som hände under TubeCon. Och det var efter våran panel. Så under panelen så mådde jag ganska dåligt, tyvärr. Under panelen? Ja, under panelen medan vi satt och svarade på frågor och så. Mm. Och sen jag satt och tittade på klockan en del liksom, för jag tänkte så att vi inte gick över tiden. Och sen så för att jag ville, när vi var klara liksom... Att det skulle vara klart att vi kunde gå och så. Mm. Så att vi inte satt för länge. Men i alla fall. Sen då direkt när klockan liksom. När jag sa att nu har vi gått över tiden. Så tänkte jag på äntligen. Nu kan jag liksom gå. Jag kan gå och dricka vatten. Jag kan få vila. Liksom, jag kan få samla mig och sådana grejer. Och jag har ju liksom. Jag har svårt med att vara bland mycket folk. Och det är ju. Alltså många har ju det. Så det är ju inget nytt liksom. Men då liksom så sprang alla fram till oss. Mm. Medan jag mådde sådär dåligt liksom. Och det är ju kul att alla vill träffa en. Det tycker jag ju verkligen. Men just då så, som sagt, jag mådde dåligt. Och då kände jag att då blev jag intryckt mot väggen lite så här. Och jag kunde inte stå liksom normalt. Jag hade ingen utrymme. För folk stod runt mig och dig liksom och Figgen. Men jag mådde väldigt dåligt av det. Och så jag försökte liksom. Jag försökte bemöta så många som jag orkade. Men så kände jag det liksom att. Nu liksom har jag ren panik och jag bara skakade och liksom det började svartna för mig och då så sa jag bara jag måste iväg på annat och försökte ignorera liksom för att inte bemöta folk liksom ohövligt eller någonting så här. Så det jag vill komma fram till var att om ni var på panelen och kanske inte hann att träffa mig sen på meet and greeten och liksom fall ni fick upp liksom vad heter det? Intrycket heter det. Om att jag var otrevlig så hoppas jag liksom verkligen inte. Och jag vill förklara mig att det var absolut inte min mening. Men jag mådde jättedåligt. Nej, precis. Och sen liksom när jag kom backstage. Så ja, så gick jag in i en loge där. Jag minns att jag bara satt och grät och mådde så dåligt och skakade. Och det var liksom mest för att jag fick panik. Och för att jag inte kunde bemöta alla då som ville träffa mig och så. Liksom det har ju aldrig hänt innan att jag liksom har fått panik så här på en... Ja, på en mässa eller någonting så. Vissa har sånt. Ja, jag har ju det. Ja, du har ju det. Så det, när det kommer fullt med folk liksom mot dig och tränger in dig i ett hörn, då blir det svårt. Ja, och sen var det ingen funktionär där och då mådde jag jättedåligt. För jag kände att om det var en funktionär då kunde jag bara gå till den och säga liksom
snälla, kan du typ, ja, hjälpa mig härifrån? Ja. Utan att, då skulle det vara lättare liksom att kunna säga nej och för folk kanske förstår att jag liksom lite busy eller ja, andra precis. Anledningar då. Ja. Så då, ja, då blev jag ledsen för att det inte fanns någon funktionär där. Och sen så var, alltså det hände så himla mycket liksom folk, ja, petade på mig och alla ville ju ta kort då. Men alltså, vanligtvis liksom när man har en fanträff så, då blir jag jätteglad över att liksom ta kort och sådana grejer. Ja, när det är uppstyrt. Men yes. just den här situationen blev helt fel för mig. Och jag ville bara liksom säga förlåt liksom, om ni uppfattade mig fel. Det var det. För övrigt så tyckte jag Tubecom var jättebra. Det var, ja, det var kul och allting sånt där. Och jag vill tacka alla som var funktionärer och ja, alla som var snälla. Ja. Och ni som bor i Linköping, vi ses ju om Precis. En månad ungefär, en och en halv månad. Ja, det gör vi ju. Blir det. Och sen så Comic Con kommer vi ju till. Det också. Blir det också, ja. Ja. Ja, men tack så mycket för att ni kollade på den här vloggen. Tack för Tubecom och tack David. Tack ska du ha, Kim, för att du bjöd in mig. Hej då! Tack till Tubecom, tack till tittarna. Hej då!